produktchef Mikael Strandvall, Agco Finland. På följande så går vi igenom olika möjligheter och körstilar med Fendt Vario Gen 6. Det mest använda och enklaste är att man har pedalkörning. Sen har man pedalkörning i aktiv och TMS aktiveras tillika. Så väljer man riktning med riktningsväljaren. Och så använder man pedalen som hastighetspedal. Och tekniken sköter utvecklingsförhållande och motorvartal automatiskt. Och vill man ha effektivare motorbromsning vid inbromsning så släpper man pedalen och bromsar med körspaken så kan man få effektivare inbromsning. Och inbromsningens effekt ställer man med väljaren på framsidan av spaken. Lägsta nivå är mjuk och högsta nivå fyransläge är kraftig inbromsning. Och väljer man spakkörning så kopplar man bort pedalen och så aktiverar man spakkörningen med att hålla den på spakkörning på den övre knappen intryckt så accelererar man genom att föra spaken framåt och varvtalet ställer man med pedalen. Och framåt så ökar hastigheten. Och drar man spaken bakåt så bromsar man. Och i båda körlägena, pedalkörning eller spakkörning, så är riktningsväljarens funktioner med den på vänstra sidan, riktningsväljaren, eller så att hålla körspaken och knappen intryckt och så vinklar man till vänster. Så är det riktningsbyte. Och så på denna setting 2 joystick så finns det även riktningsväljare, omkastare på joysticken. Så har vi hastighetsminnen, 1 och 2 förprogrammerade minnen, hastigheter. Väljer vi att använda tvåans hastighet, aktiveras och så för spaken till höger så tar vi minnet i bruk. Sen har vi på körspaken en justerrulle för körhastigheten inom farthållarområdet. Så långsam rullning betyder att traktorn accelererar långsamt. Och snabb rörelse så accelererar traktorn snabbt. Och samma sak vid inbromsning.